Inslaget presenteras av Ugn 18, en lunchrestaurang på Stallbacka med passion för bra råvaror. Då är det dags att sparka igång säsongen 2023. Välkommen Mac. Tack. Det har varit en lång försäsong för oss som längtar efter fotbollen. Hur tycker du den har varit? Lång. Vi har en ganska lång försäsong i svensk fotboll. Utomlands har man väldigt kortare. Alltså i försäsongen man väljer att spela många fler seriematcher. Men det är skönt, då känner man att man är redo. Gått runt och väntat och hoppas att det ska vara igång. Och nu är det dags. Mm. Det har varit många svåra matcher. Vi mötte Häcken 2 gånger om. Där hade vi inte så himla mycket att sätta emot. Men jag tycker ändå att vi har mött Superettan-lagen Skövde och Jönköping. Och vi har en uddamålsförlust mot allsvenska Halmstad. Det tycker jag verkligen inte är något att skämmas över. Mm. Vad tycker du? Alltså, resultatmässigt har det varit ganska bra mot elitlagen. Vi har ju mött 3 superettalag och slagit alla 3 egentligen. Som du sa, uddamålsförlust mot Halmstad som kunde ha varit en oavgjord. Sen Häcken, inte så mycket att säga om. De är alldeles för bra. Och konstigt nog så möter vi dem även på... i vårat genrep. I stora hela är jag väl ganska nöjd med våran försäsong. Men sanningen är att vi har faktiskt skrapat ihop 0 poäng i serien. Utan det är först nu det börjar, om man börjar räkna poäng och titta på en tabell. Så att vi har ju laddat för den här starten. Så att allt vi gjort innan första matchen mot Oskarshamn tyvärr suddas ut efter första matchen här nu. Så att det gäller vilja prestera nu, börja prestera nu framförallt. Det har vi gjort tillbaka i tiden och handlat om att förbereda oss väl inför den här serien då. I veckan så har det varit upptaktsmöte. Du har träffat samtliga lag i ettan och även de lokala lagen i en lite mindre grupp här, bara för ett par dagar sedan. Om vi börjar med the big picture, hur tror du året kommer bli för FCT? Ja, vi är ju inne i en identitetsförändring här nu. Väljer att spela på ett annorlunda sätt än vad man gjort innan. Man får höra liksom att folk tycker om det vi gör. Börjar se linjer i det vi vill göra, det arbetssättet vi vill bedriva. Sen hör jag också att man väljer att sätta press på FCT och man tycker att man är väldigt bra och ska vara med i topplagen. Liksom. Det är inte någon tränare eller person som jag inte har hört säga att vi ska vara med i toppen. Och det är klart att det är också ambitionen från min sida. Sen också med respekt för de övriga motstånd och serien i stort. Då, det handlar om att ha bra timing i sina toppar, om man säger så. Möta lag som är ganska bra samtidigt man slår dem och undvika för mycket djupa dalar då. Så att det ska bli väldigt kul att komma igång och se vart vi står i serien. Men också är jag som sagt ödmjuk inför uppgiften att det är helt nytt lag, ny tränare, helt nytt arbetssätt. Så att det är väl de tankarna som går och bara väntar och längtar efter att få börja. Du nämnde det att de andra lagen ser oss som en toppkandidat. Vi ska vara med och slåss där uppe. Är det något annat du har hört som de säger om oss? Ja, alltså, vi får ju väldigt mycket beröm från framförallt motståndare som vi har mött under försäsongen. Konstigt nog får vi beröm från BK Häcken, vilket jag tycker är lite udda så när man torskar så stort som vi gör. Men att vi liksom, det finns ett mod i sättet vi spelar fotboll på. Sen det är klart att vi spelar ju den typ av fotboll för att vilja vinna fotbollsmatcher. Sen i ärlighetens namn vet inte jag om det spelar någon roll hur du möter BK Häcken, för att det är ganska tufft. Men vi vill ju försöka föra matcherna. Vi vill ju bedriva ett tempo där vi dikterar villkoren. Och det är väl den typ av beröm vi får i första hand då, att man tycker ändå att vi driver på tempot och försöker föra matchbilden så gott det går. Även om vi möter ett superettalag eller allsens lag. Så att nu gäller det även att göra det mot division 1-lagen. Och det ska också ge utdelning. Och det ska vi få se. Det blir kul att se nu när vi får möta lite motstånd på samma nivå. Liksom, hur det ser ut och ja, hur många matcher man kan plocka. Liksom. Om vi nu bortser från tuffa motstånd i form av Häcken och allsvenska lag som vi hoppas vi slipper på några månader nu i alla fall. Vilket lag tror du kommer bli, eller vilka lag tror du kommer bli tuffast att möta i serien?
Det är väl olika beroende på om man spelar hemma och borta. Jag har inte haft superkoll på Division 1-lagen generellt då. Men Falkenberg är ju ganska givet en toppkandidat. Som har en väldigt fin ekonomi och bra anläggning och en bra trupp man har hållit intakt från förra året då. Sen tycker jag Oddevold har gjort bra saker. Behållit en tränare under många år. Fått bygga därifrån. Norrby vet jag har en bra organisation och bör räknas med där uppe. Om vi tittar lokalt då så har vi några roliga grannderbyn att se fram emot. Vänersborg är redan första hemmamatchen här nu om lite mer än en vecka. Men Ljungskile och Oddevold även där. Hur ser du fram emot de matcherna? Ja, nu har vi de första hemmamatchen i Vänersborg och jag har inte mött dem någon gång. Men man hör ju att de rycker sönder matcherna om man får uttrycka sig på det sättet. Alltså spela ett väldigt aggressivt högt pressspel och vill gärna slå upp bollen ganska tidigt och skapa situationer på motståndarnas planhalva. Och det har visat sig vara effektivt i många av de matcherna de har spelat under förra säsongen då. Det blir en annorlunda match mot just dem. Jag tror alla lagen i ettan har väl samma känsla när man möter Vänersborg, att det är lite speciellt med sättet man spelar på då. Och det blir liksom bära eller brista. Och klart, gör du det 30 omgångar så bör det bära lika ofta som det brister. Så att det här gäller då att hitta svagheterna mot dem och såra dem då utifrån det sättet de spelar på. Så det ska vi försöka göra och inte bjuda in till det de vill. Mm. Men det är första hemmamatchen det. Nu blir det första matchen överhuvudtaget och den är ju imorgon mot Oskarshamn. Vad kan du säga om den? Ja, men Oskarshamn har ju varit väldigt spelförande de sista säsongerna här nu och duktiga på att hålla i bollen. Har gjort en ganska okej försäsong med en ny tränare som jag känner väldigt väl. Kan väl säga att de spelar en fotboll som är en del utvecklande, samtidigt så är det också att de gör mycket misstag emellanåt då. Framförallt på egen planhalva där de tappar bollar i fel lägen och blir sårade på det sättet då. Så att det är väl så här, har de en dålig dag så tappar de lite för mycket bollar nära eget mål, vilket jag hoppas och tänker att de ska göra. Har de en bra dag så ser det väldigt bra ut emellanåt när de spelar sin fotboll då. Så det blir en väldigt rolig match, bra start för oss. Det är lika bra att ta den längsta bortamatchen när man ändå ska köra igång serien och göra det på det sättet. Ja, det var en kul överraskning. Vi brukar ju alltid avsluta annars med Oskarshamn borta istället. Så det är bättre att börja med dem än att avsluta med dem. Hur är det med årets första riktiga match? Är det nervöst eller är det bara skoj? Alltså, nervositet hos mig har ju med åren suddats ut som tränare. Som spelare kunde jag känna väldigt mycket så här, det pirrar i magen. Nu är det mer att jag går runt och funderar och försöker sätta detaljerna och fundera på hur jag ska hjälpa mitt lag på bästa möjliga sätt inför matchen. Men känslan är bara mer ganska skön att få börja spela om poäng, för det är därför vi håller på med fotboll. Att få tävla och tävla på riktigt där vi kan räkna poäng liksom och se vem som hamnar högst upp när vi ska summera säsongen då. Så det är väl mest det som känns kul och pirrande att få komma igång. Inte så mycket orolig över vad som ska hända utan mer se fram emot vad som ska hända och se att det vi gör i träning och det vi gjort under försäsongen att det ska fungera även i serien såklart. Mm. Då önskar jag er stort lycka till imorgon. Och avspark är klockan 16.00 i morgon den 1 april. Och det är match mot Oskarshamn, inget skämt alltså. Och biljetter för att se matchen finns på ettanplay.se.